Stefan Rosell, försvarsadvokat. Du ville att den tilltalade skulle försättas på fri fot direkt och frias från åtalet här. Vad är huvudargumentet för det? Ja, på fri fot är han ju redan. Just det, men att han ska frias också, ja. Ja, det är därför att han är oskyldig. Han har varken gjort sig skyldig till misshandel och framförallt inte till vållande till annans död. Det är ju så att vi vet inte ens vad som har vållat målsägandens död, och då tycker jag det är orimligt att man ska gå vidare och fråga sig vem som ska dömas när man inte ens kan konstatera dödsorsak. Vad är det nu i huvudförhandlingen som främst har visat att han är oskyldig och att han handlat i nödvärn? Ja, det är främst hans egen berättelse, och den har ju inte gått att rucka på. Man har kontrollerat alla hans förehavanden före, under och efter den aktuella dagen, och allt han säger visar sig stämma. Och därför så menar jag att hans berättelse är inte motbevisad. Vi ska inte bevisa någonting i rättegången. Det är åklagaren som ska göra det. Nu kkommer den slutliga domen här den 17 juni klockan 11. Vad förväntar du dig då? Det enda jag vet efter att ha jobbat med brottmål i drygt 20 år, det är att man vet aldrig hur domstolarna dömer. Om det blir en fällande dom, går det här vidare till högre instanser, tror du? Det får vi se då. Där finns ju den varianten att man blir helt frikänd eller blir dömd för båda brotten, eller dömd för ett brott och friad för det andra. Och det är först när vi vet hur rätten har resonerat och vi har alla alternativ tillgängliga som den frågan går att svara på. Tack så mycket. Tack.